Mata så nu. Man kör fast gång efter annan på honom. Oj, vilken passning! Hallå! Konradsson bakom ryggen till Max Darj. Det där är finalens passning. Ja, det är underbart. Nu har på sig folk just som jag berömt honom. Arnason, så hamnar han lite på efterkälken här, men framförallt är det ju passningen som helt i blindo går från Konradsson till Darj på linjen.